Jag heter Eva Nyander och jag arbetar som återförsäljare på Forever Living Products. Vi säljer aloe vera-produkter. Den här marknadsafton är fantastiskt trevlig. Jag har varit här sedan klockan 12 idag och det är riktigt, riktigt bra. Mycket folk, trevliga, härliga människor, solen skiner. Bra försäljning. Och jag heter Elias. Och jag heter Kylian. Marknadsafton, det är spektakulärt, det är en härlig atmosfär. Bra personer, och mycket utbud. Ja, det är ganska gött faktiskt. Mycket rabatt, ja. Bra priser på allt möjligt. Och mycket mat. Polkagrisen är jättegod. Ja, remmarna också, det är bra folk. Örebro stad, it's the shit. Det är vad jag har att säga.